god morgon internet. Och som ni ser är det eftermiddag nu, men jag sitter på ett flygplan när det är imorgon, så att därför så fuskar jag och spelar in den här ifrån San Francisco på eftermiddagen istället. Idag tänkte jag att en sak idag skulle handla om Casey Neistat, men framförallt så skulle det handla om hur svårt det är för gamla företag att köpa upp nya företag och göra någonting vettigt av det. För att i slutet på förra veckan så blev det känt att CNN ger upp sitt lilla äventyr tillsammans med Beam, som är ett företag som Casey Neistat och Matt Hackett startade 2014. Vi ska ta ett par ord om Beam först bara innan jag kommer till själva klon här. Casey Neistat är alltså en YouTuber. Följer ni mig i någon kanal så har ni säkert hört mig rave om honom tidigare. Jag är djupt imponerad av det han gör. Han växte upp och ville bli en filmskapare och göra stora Hollywoodfilmer. Var på väg att förverkliga det när han sen bestämde sig för att nej, det är YouTube som är min kanal istället. Och har sen blivit en verkligt ikonisk YouTuber. För många ser han sinnebilden för en YouTuber. Tillsammans med kompisen Matt Hackett då, alltså, så startade han ett företag 2014 som man kallade för ett multimediaföretag. 2015 så släppte de sin app och det började bli liksom klart vad Beam skulle handla om. Och den här appen, det var alltså en videodelningsapplikation. Den kunde spela in videosnuttar mellan 2-8 sekunder långa. Och enda sättet för dig att spela in dem, det var att du höll mobiltelefonen emot bröstet. Du kunde alltså inte titta genom mobiltelefonen på det du ville spela in. Utan tanken var att du skulle uppleva de här ögonblicken genuint och så samtidigt att spela in dem. Och sen kunde du inte ens titta på din videosnutt innan du laddade upp den. Utan du var liksom tvungen att ladda upp det lite grann i blindo. Och det var väl en kul idé och det gick väl så där, men redan ett år senare, alltså 2015, så släppte de den på sommaren. 2016 på hösten så stod det klart att CNN skulle köpa dem, och 2017 i januari så inleddes alltså samarbetet mellan CNN och Beam. Och CNN köpte alltså det här företaget av Casey Neistat och Matt Hackett och lite investerare, bland Gary Vaynerchuk var tidigt inne och investerade i Beam. Köpte det för $25 miljoner i januari 2017. Och nu alltså då i januari 2018, knappt ett år senare, så blir det känt att CNN förvisso behåller Beam, men man gör sig av med både Casey Neistat och Matt Hackett. Alltså den här idén man hade om att de här två moderna mediemänniskorna, får vi kalla dem, alltså Casey och Matt, att de skulle kunna ta med sig sin skaparkraft och sin glädje och sin energi in i CNN och göra, ska man säga, en omvandling där, skapa lite nya format, och man jobbade jätteintensivt på det här under 2017. Det finns lite, om ni går till YouTube-kanalen Beam och kollar där, så ser ni lite grann hur man försökte liksom hitta ett sätt att använda CNNs kraft och styrka kombinerat med deras berättarglädje. Men nu ger man alltså upp, för det är svårt att se det på något annat sätt. Det finns en pikant detalj i den här berättelsen också. Det är att Casey naturligtvis har gjort en YouTube-video där han berättar om det här. Men han har inte gjort en, utan han har gjort två. Och den första långa storyn om hur frustrerad han var över att jobba i stora CNN och egentligen en väldigt öppenhjärtlig och typisk Casey Neistat-historia, där han i, jag tror det är 12 minuter, berättar om det här äventyret. Publicerade han på YouTube klockan 8:50 kan vi säga, och mindre än en timme senare så raderade han den videon igen och la upp en annan mycket kortare version. Och mycket mer intetsägande, verkligen. Väldigt mycket inte on brand för Casey Neistat. Och det här är lite kul, för att det här är, här visar ju internet naturligtvis sin styrka också, för givetvis så finns ju den raderade videon där. Och det vet ju Casey, att han kan ju inte lägga upp en video och sen radera den. Så att det alla spekulerar i här nu, det är liksom, var det här ett medvetet drag av Casey för att han skulle få ut den hela storyn men samtidigt inte bli påhoppad av advokaterna på CNN? Jag vet inte, men det är en spännande historia. Det är mycket runt det här som är värt att fundera på. Jag menar, för egen del, jag känner för Casey här. Jag drev ju en gång i tiden ett företag som hette Mindpark, som startades med de traditionella tidningsföretagen som ägare. Det var Sydsvenskan och det var Helsingborgs Dagblad, det var Nya Värmlands Tidning, det var Gota Mediakoncernen som skulle sitta och äga vårt lilla snabbfotade företag som skulle göra spännande saker. Och det gick ju naturligtvis inte alls.
Så det där är svårt och det behöver vi kanske klura på varför det är så förbaskat svårt. Och så tycker jag vi kan gemensamt klura på varför Casey valde att plocka ner den där videon om fanns det en större plan. Söker ni på deleted Casey Neistat Beam video så hittar ni den garanterat. Den har över 1 miljon visningar vid det här laget. Det här var dagens En sak idag som vanligt producerad i samarbete med vännerna på Bredband 2. Och lite udda den här morgonen eftersom den är inspelad i förhand, men så blir det ju ibland. Tusen tack till Bredband 2 och tusen tack till er för att ni tittar, kommenterar och hjälper till att bygga det här gemensamma lärandet.